Välkommen tillbaka till skyttebloggen. Tycker du att det är tråkigt när du sprungit med MP5? Svårt att få tag på en 9 mm Vitjas? Eller att du bara helt enkelt har skjutit mycket AK och vill ha en 9 mm AK? De ryska versionerna de är svåra att få tag på idag. Men från Rumänien så finns den här. Det här är en Nova Modul CTS9. Och det är en... Man kan nästan säga att det är en liten AKM i 9 mm. AKM-delar på den. Så att du vill ha ett AKM-grepp här fram, då kan du sätta dit det. AKM-kolv kan du ha. Den har ett topplock som har en siktesrail. Folk på nätet säger att kanske inte för kikarsikten, med sådana här lätta röpåsikten, inga problem. Första gången jag skjuter nu, får se hur det här går. Nedrans, vad trevlig den var. Alltså jag är ju ledsen, men jag måste typ ha en sån här. Helt vanlig straight blowback, det vill säga att det är bara rekylkraften själv som drar tillbaka slutstycket. Så har du skjutit AK förut, då kommer du känna dig hemma med den här. Säkringen är precis som en vanlig AK. Den har den här taktiska säkringen som man kan komma åt den med fingret. Även jag med mina små fingrar kan använda den. Bolt hold open. Har en bolt release här som trycker ner. Ganska trög. Så. För att köra fram den. Jag kommer nog antagligen, tack vare muskelminne, kommer nu köra så eller så. Avtryckaren är i den här. Den här är magisk. Men det är värt att säga det att den kommer inte så här från fabrik. Den här är modifierad av en vapenhandlare. För när man läser på nätet så är Nova Moduls egna avtryckare, den är katastrof, har vissa sagt. Jag har inte provat den original så jag vet inte. Men ägaren själv hade provat och den var inte bra alls. Det här vapnet är tävlingsmodifierat till en skytt som vi lånar av. Så den är ju lite lätt, den är lättad här. Du har en muscle booster som AK har fast den är fräst till en broms. Så att det ser rätt ut, men det är ändå en mynningsbroms, vilket är ett fantastiskt bygge. Men allting känns väldigt bra. Den känns extremt stabil. Det enda är ju remfästet här. Det är det enda som låter. Annars är det extremt stabilt. Jag skulle även vilja rikta ett jättestort tack till Jakt- och sportskyttekompaniet för att de skickade oss B9s 116 grains PCC-ammunition. Det ska bli riktigt spännande att se hur den går i bössan också. Just denna version kör med Scorpion Mag. Tycker jag är väldigt snyggt när de är så här böjda. Man kan även byta magasinbrunnen som kör Glock. Jag tycker det är tyvärr ganska fult när det går liksom rakt. Mycket snyggare än de här böjda. Det här är 35 skotts Magpul-magasin och vi har inte haft några problem med de här när vi har kört B9s PCC. Ett av magasinen hakar inte upp sig när man har skjutit klart. Nu är inte det bössan utan det är ju magasinet då, för att det andra funkar perfekt. Sen har jag också hört att CZ:s egna magasin, 20 skotter, de funkar helt flawless. Det är inga problem alls med dem. Jag har inte haft problem med dem under testets gång. Får ta i lite för att få in magget, måste jag väl erkänna. Men kör du bolt-releasen, då är det inga problem att få in. Men har den stängd, då måste du ge den lite tap. Det är ingen rekyl alls. Antagligen så är det mycket för att den väger, för att vara en PCC så är den ganska tung. Den väger ju typ som en AKM, den väger säkert 3,5 kilo. Det här är de få gångerna som jag skjuter första gången så känner jag wow! Alltså för priset, den kostar 2400 Biltema-kurvar så den är inte jättedyr heller. Och så... Nej, vad fan. Nej men jag är verkligen positivt överraskad. Kan det också vara för att den är nu lite tunad då med mynningsbromsen och sådär. Och, ja, jag är tokkär direkt. Verkligen. Ska man en MP5 till liksom. Ni ser bara på mitt leende att det är... Nej, vi laddar om lite.
För er jägare, då har vi den här versionen. Den har en 45 cm pipa, alltså 18 tum. Och här har ni också originalversionen på frontgreppet och kolven. Handguard och kolv på sportversionen vi testade, det är från VBP. Och det är så här det ser ut i originalutförande för jakten då. Så här ser jaktmagget ut. Den är spärrad för 5 patroner, så du har inte så spärr i magasinet, men det är så här det ser ut då. Tycker fortfarande den är ganska snygg. Mycket snyggare med det här böjda magget. Sen finns det ju också en annan version. Och det är den här. Den här har en integrerad ljuddämpare. Så att det är fortfarande 45 cm pipan, men då har den en ljuddämpare som du trär över. Och den funkar så att den har perforeringshål i pipan. Alltså typ som en MP5 SD som We Have At Home. Och här har ni även frontgrepp och kolv av den taktiska versionen man kan hitta. Sen tycker jag också att det är mycket, mycket snyggare med den här ljuddämparen än att man har en jättelång pipa och kanske sen en ljuddämpare. Då så, hur är precisionen i vapnet? Vi sitter här på 50 meter. Vi har 5 skott med B9s 116 grains PCC. Och så kör vi 5 skott helt enkelt. Jag kör med rödpunktssikte här eftersom att jag skulle säga att det inte är jätteofta som man kör förstoringsoptik på en PCC. Speciellt en sån här korten. För att vara en fabriksbössa med fabriksammunition på 50 meter med rödpunktssikte tycker jag att det är fullt godkänt med en liten näve. Jag tycker att den är väldigt välbalanserad. Robin bakom kameran där, han tyckte att den var ganska framtung. Jag tycker inte att det... Ja, fine, håller man så här, ja då är den ju framtung liksom. Men om man håller den som man ska så är det ju ingen fara. Tack vare tyngden så blir det... Alltså det är nästan ingen rekyl alls. Den är ganska snärtig rekyl, det är den. Men jag tror att det har att göra med rekylmekanismen, att det är vanlig direct blowback bara. Du plockar isär den precis som en helt vanlig AKM. Så du har ju fjädern här. Den är jättesöt. Det är som en AKM Spring, men den är jättemycket mindre. Jättegullig. Och sen har du slutstycket kan du dra ut. Jag tror inte YouTube vill att jag gör det. Men här finns en liten plastbit. Och den gör så att slutstycket inte rör sig så långt bak. Det här är en förbrukningsvara, så den här får man ha lite koll på. Den är plast och det är för att hålla grejerna så att de inte slår sönder sig själva. Nova Modul som gör den här, de bygger dem i Kugir, ja, hur man uttalar det, i Rumänien. Och Kugir känner ju många igen, de gör väldigt många andra vapen, både pistoler och lite allt möjligt. Nova Modul är ett eget företag som, de gjorde växellådor förut, men de sadlade om till annat. Det känns som ett fantastiskt solitt bygge. Det gör det verkligen. Den är lite tung för en PCC. Ja, men jag tycker att det väger upp med hur... Alltså den är snygg. Det är den verkligen tycker jag. Sätter på ett schysst litet grepp här så blir den ju ännu snyggare. Lagom lång. Jag tycker att har man för kort då tycker jag att det är lite jobbigt att hålla. Det går att hålla så här på många vapen, absolut. Men jag tycker om att ha mina händer här i C-clamp. Och med den här 11 tums pipan så är det precis lagom. Och nu i alla fall i den här versionen så den är väldigt stabil. Den är väldigt liksom rak. Den rör sig inte överhuvudtaget. Den hoppar lite. Men nu kan det vara lite mer broms. Ja, det kan det vara. Original så tror jag att det är en AKM slant brake som kommer här. Alltså den här snea från AKM. Jag tror att det är den som kommer original. Och just med Scorpion-magasinen finns hur många som helst. AKM-delar finns hur många som helst. Det gör ju att den är väldigt lätt att modifiera också på det sättet. Även om det antagligen är lite som AKM, men att du måste slipa lite för att få det att funka ordentligt. Kul att den rör om lite i havet av AR9 och MPX och sådär som man ser på tävlingar. Jag tycker det är fantastiskt roligt att någonting kommer så här. För mig så kommer det liksom från ingenstans. Jag hade ju inte hört så mycket om Nova Modul förrän jag läste om att jag skulle testa den. Jag har hört det från en handlare att den fanns. Ja, det har jag gjort. Men egentligen inte mycket mer än så. Jag har inte sett någon som har haft den. Jag har inte sett någon som har tävlat med den. Och inte på nätet heller. Det finns liksom inga reviews. Så jag tycker det är så kul när det kommer en sak från ingenstans. Och så är den helt fantastisk. För jag tycker att den är helt fantastisk. Det gör jag verkligen. Och nu när vi har skjutit den, det har funkat hur bra som helst. Jag vet inte hur många skott vi har skjutit. Inga konstigheter alls. Det är väl att det ena magasinet hakar inte upp riktigt. Men det är ju magasingrej.
Det är inte Novo Moduls grejer. Utan det är verkligen, det är ett fantastiskt trevligt bygge. Sen som sagt, den här är lite modifierad. Ja, jag har svårt att tro att originalversionen är så mycket sämre. Det är roligt, bössan den är glad när man skjuter. Den vill verkligen säga, fortsätt skjuta liksom. Det är inte så allvarligt. Men ändå så funkar den så bra. Och den träffar precis där man ska och det är inga konstigheter alls. Det är en av mina nya favoriter. Utan en sekunds tvekan. Och med det så skulle jag vilja tacka er som har tittat. Hoppas ni har tyckt det har varit intressant. Jag tyckte det var väldigt intressant. Doktorn ordinerar alltid mer bli. Och så sök till hemvärnet. Och subscriba och allt det där som ni vet.